Viking herring har varit ett av Sveriges populäraste beten i över 50 år. Fortfarande så bockar man varje bete manuellt ett och ett i mässing. Den unika bockningen som man gör att draget kan kastas långt och gå rakt genom luften utan att vika sig. Betet finns i vikter från 7 till 40 gram och är erkänt bra vid fiske efter lax, kuststöring, ädelfisk och de flesta rovfiskar. Så nog lär det vara ett måste i en välsorterad betesbox.